فاعلم انه لا اله الا الله. Gör mycket dua, för att nu muslimerna hamnar under mycket attacker hela tiden, och det leder till att vissa ungdomar tar lagen i egna händer och också gör attacker. Häromdagen jag läste, jag var helt chockad. Folk skickade till mig om någon som åkte med bil på människor. Och sen gick ut och högg folk. Okej, om en galning gör sån här grejer, det är en galning, vi kan förstå. Men i islams namn, vilken sura står det här i? Vilken hadis? När jag studerade i Medina år efter år, vad lärde de oss? Eller hur? De lärde oss bara godhet. När ni åker tillbaka till Sverige, sprid doften av Medina, doften av profeten sallallahu alaihi wasallam, sira, doften av islam. Jag vet inte var de har fått det här ifrån, men det är vilsna ungdomar som kör mycket med entusiasm. Och jag råder mina muslimska bröder och systrar att inte prisa de här människorna och aldrig stödja såna här grejer. Och inte tänka så här, akta för det här tänkandet. Achi, de gör så mot oss, jag bryr mig inte om det händer sådär med dem. Bror, bara för att någon gör fel betyder att vi också tycker om fel. Nej, vi är rättvisa, även när andra gör fel. Vi står för sanningen, även när de andra ljuger. Hänger ni med? Vi lyfter inte handen för orättvisor. Så jag råder er att ingen ska tycka om sådana handlingar. Och när det sker saker och ting, så återvänder vi till de lärda i religionen. Allah säger i Koranen, fas'alu ahli dhikr in kuntum la ta'lamun. Fråga folket av kunskap om ni inte vet. Så när det sker attacker och liknande, kanske du vet inte vad säger islam, kolla vad de lärda säger. Och jag kan säga till er så här, alla lärda hos ahlus sunna, folket av sunna, de lärda vi studerade under i Medina och Mekka och så vidare, alltid när det sker det här, de går ut och varnar ungdomarna för det här. Och de ger oss råd. Och de säger, gör inte så. Det är haram. Akta er. Det är terrorism. Det är extremism. Håll er borta. Var försiktiga. Islam är fri från det här. De kommer ut och skyddar religionen från att folk ska tro att det här tillhör islam. Det är längre sak man kan prata om. Men jag råder alla mina bröder nu, det är Ramadan. Vi kan inte stödja såna här grejer. Eller ens likea eller tycka om eller kommentera. Det här är någonting bra. Absolut inte. Ha? Det här är inte våran religion. Att gå in i diskotek och spränga sig själv. Eller gå in till en konsert där det finns barn, ungdomar, folk som inte vet någonting om någonting. Och bara spränga dem i luften. Det är inte så islam fungerar. Eller att jag tar ut hämnden på barn. Eller på folk, åker på en folkmassa. Eller liknande. Hur vet du att det inte är oskyldiga som är där? Eller muslimer som är där? Eller barn som är där? Eller kvinnor som är där? Subhanallah. Så jag vill inte att det ska sitta någon här på mina lektioner. Han går hem och han ska tänka, det där är ändå rätt åt dem, det är bra gjort. Viva ISIS, viva dem. Nej, nej, nej. Vi stödjer ingen av de här grupperna. Det spelar ingen roll om han har kägg en meter. Wallah, det spelar ingen roll. Låt han ha en svart turban och kägg så här. Och lägga kuhl under ögonen och han ska följa sunnan hit och dit. Nej, nej, nej. De här handlingarna hör inte till islam. Och vi stödjer inte dem med ens, alltså, så här lite ens. Må Allah vägleda dem istället. Amin. Och om det är någon som tänker att det här är bra, så kan vi alltid prata och diskutera och försöka rådge de här människorna så som vi alltid har gjort. Och det jag avslutar med här. Och vi ber Allah att vägleda de här ungdomarna också. Amin. Och vägleda oss alla. Allahumma amin. Och vägleda de som lyssnar live, hela bunten. Allahumma amin. Wa jazakum la khairan. Wa subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.